Jag vill inte gå till skolan. Elin och gänget är så taskiga mot mig. Vad ska jag göra? Jag kan inte bara skolka, för då kommer min mamma och alla märker det och frågar varför. Då måste jag berätta det. Jag vill inte att de ska veta det. Vad ska jag göra? Egentligen vill jag inte göra det här, men jag måste faktiskt. Hej, det är Sandra. Nej, men hej älskling. Är du på väg till skolan nu? Ja, jag är på väg. Jag håller precis på att gå. Vad bra. Men alltså, jag börjar må lite illa och typ ont i halsen. Alltså, jag vet inte om jag verkligen kommer kunna vara så länge i skolan idag. Men älskling då, hur kommer det sig? Jag vet inte. Alltså du vet, det går ganska många sjukdomar på skolan, så kan jag ju lätt bli smittad. Oj då, men det är bäst att du försöker vara i skolan ändå, eller hur? Jag har bara lite ont i halsen. Ganska mycket faktiskt. Det känns som att det kommer bli värre. Oj då. Ja, men försök gå i skolan ändå. Det kommer gå bra. Eller, alltså, nej, jag tror inte jag kan gå. Men Sandra, du har varit borta jättemycket nu de senaste tiderna. Okej, jag går, men vad bra, vad duktig du är. Ja, vad bra. Ja, vad bra, då ska jag fortsätta jobba då. Ha det så bra. Ja, hejdå. Jag får gå, i alla fall idag. Inte gå till skolan idag. Tjejer. Kolla, där är hon. Va? Va? Var? Men där ser du väl en dum snut. Kom, vi går och pratar med henne. Okej. Okay. Ja, exakt så var det faktiskt. Nej. Nu är de där tjejerna på Sandra igen. Kom igen tjejer, nu ska de få. Här, ta min väska. Nej men hej Sandra. Hej. Jag ser att du har en ny väska. Ja. Vad ful. Ja verkligen, ser ut som en sån som en farbror skulle kunna ha. Jag hade ingen annan väska så jag fick bara låna den. Jag visste inte att du var så fattig. Nej, fast det borde man ju för sig se. Ja, exakt. Men du? Ja? Var är väskan? Nej, det är inget speciellt. Alltså, det är inget speciellt. Vadå inget speciellt? Kom igen, säg nu då. Det är väl inte så pinsamt att säga vad du har i väskan? Okej, det är speciellt, men det... Få se då. En rosett? Är det det enda du har i din väska? En rosett? Alltså, får jag tillbaka den? Alltså, på riktigt. Alltså, du tar med dig en så här full väska. Och det enda du behöver är liksom en rosett. Alltså, en liten barnslig blommig rosett. Alltså, allvarligt. Vet inte hur konstigt det är. Alltså, jag menar, jag skulle aldrig ta med mig en rosett i skolan sådär. Nej, ha den på istället. Men, får jag tillbaka den nu? Kom igen. Få tillbaka? Varför tror du det? Vem vill ens ha tillbaka det här? Kom igen, får jag den? Nej, det får du inte. Okej, väskan får du behålla, för den är faktiskt riktigt ful. Men den här tar jag hand om. Nej, kom igen, får jag den? Hur kan man vara så ledsen för att inte få tillbaka sin rosett? Jag menar, okej, du får tillbaka den. Men, då måste du ta den först. Oj. Hehehehe
kommer ihåg planen. Ja, just det. Jag ska vända nu, va? Åh, hej Sandra. Hur mår du idag? De springer efter henne. Oj. Alltså, vi måste göra någonting. Emily, alltså... Jag tror inte det är så bra idé, för du vet, alltså jag... Alltså, vi måste göra någonting. De kan inte hålla på och mobba henne så här. Fattar du inte det? Men, det, vad ska vi göra? Alltså, jag menar, de är ju så taskiga. De är liksom så mot alla. Alltså, vad ska... Om alla tänker så kommer ju aldrig någon göra någonting. Förstår du inte det? Kom nu. Va? Men Emily... Emily, var ska du? Du måste springa efter dem. Men Emily, vänta på mig. Emily, vart gick de? Ditåt, kom. Gud, vad du springer snabbt. Var tog de vägen någonstans? Shh, de gick upp här. Jag är säker på att vi verkligen ska göra det. Alltså, någon måste ju stoppa det. De kan ju inte hålla på så. Fattar de inte det, eller? Nej, men varför måste just vi stoppa det? Kan vi inte bara säga till någon lärare eller någonting? Men det gör vi inte, för då kommer ju bli jättearga. Vi måste göra någonting, okej? Okay? Men varför måste just vi? Kom, de gick upp här. Vi får vara tysta, okej? Okay? För jag tror att jag kan höra dem. Skynda innan någonting händer. Okej. Okay. Men nu ska vi komma upp. Vi får klättra. Okej. Okay. Akta, de är där. Va? Akta, dina öron syns. Bra jämställe. Kom. Vad gör de? Jag vet inte, jag tror att de pratar om någonting. De kanske säger förlåt. Sluta larva, de skulle väl aldrig säga förlåt. Så där. Nej, men de kanske försöker lura henne. Okej, kom. Gå efter mig. Men var ska vi? Till dem såklart. Vi måste gå en annan väg. Kom, vi går här igenom och kikar vad de gör. Men varför? Bara för att vi inte ska se att de gör en illa. Okej. Okay. Okej, okay, så berätta nu. Innan du får säga farväl till den här. Varför är just den här så himla speciell som du tycker? Att du liksom tar med den här till skolan? Det vill jag inte säga. Och varför inte? Så du vet alltså inte varför ni är speciell. Du tar bara med i den. Skynda dig lite. Vänta. Jo, alltså... Jag ser ingenting. Ta fram mig. Jag fick den av min pappa. Och det är den enda anledningen att du fick den av din pappa. Men lilla, lilla gumman, va? Sluta flåsa. Alltså, min pappa... Han gick bort när jag var liten. Och det där är enda minnet jag har från honom. Och därför betyder den där någonting för mig. Och jag vill få tillbaka den. Vad hörde du? Va? Sandra? Tänker de förlåta henne? Vet inte. Jag är ledsen. Men det är för sent. För sent? Varför säger hon så? Hon ska väl inte... Va? Det där är ju så taskigt. Nej, nej. Vänta. Vad är det? Gör inte så där. Får jag tillbaka den? Varför låter du så rädd? Det är klart att du inte ska typ få tillbaka den. Lägg av nu. Nej, nej. Skulle du inte göra något då? Alltså, nej, men Emily, du sa ju det. Att vi skulle göra någonting, kan inte stoppa dem då? Nej, men du kanske kan göra det. Va? Nej, aldrig, jag vågar verkligen inte. De kommer bli jättesura. Men vad ska vi göra då? Jag vet inte. Nej! Ja, och så lätt var det. Mm, exakt. Men
Hörru du, sluta gråt. Du kan lika gärna ta ditt liv nu. Ja, nu när den där rosetten är borta. Du, kom hit. Lyssna. Om du vill hoppa tillbaka din rosett så kan du hoppa ner från det här berget och dö. Vill du det? Ja, eller så får du aldrig tillbaka den. Eller? Ja, nu blir du rädd va? Stopp! Var kom du ifrån? Vad håller du på med? Emily. Alltså... Har du sett allt det här? Nej, eller... Jo, och det var fruktansvärt! Ja, men... Alltså, kan inte du bara sticka härifrån? Alltså, du stör lite. Ja, du står i vägen. Nej, jag tänker inte sticka härifrån. Det är snarare ni som ska sticka härifrån. Och sluta vara så taskiga mot Sandra. Vad menar du nu? Lägg av nu, var inte så fånig. Nej, men alltså på riktigt, ni får faktiskt sluta. Alltså ni har varit jättedumma mot henne, förstår ni inte det? Alltså förstår ni att ni har mobbat henne? Ja men alltså nu får du faktiskt lägga av lite. Alltså vi börjar snart så vi måste faktiskt gå. Ja, gör det då. Och gör aldrig mer något sånt här. Jag tänker säga till fröken nu, allt ni har gjort, okej? Okay? Alltså nu får du faktiskt lägga av. Du ligger riktigt risig till just nu. Nej, det gör faktiskt ni också. Och det där ni gjorde alldeles nyss var absolut inte ställt. Och allting ni har gjort, alltså, gör aldrig mer om det. Fattar ni? Alltså, fattar ni? Gör aldrig mer om det. Ja, nu tror jag att hon leker lite tuff här. Och vi blir inte rädda. Nej. Emily. Ja, kom Emily. Men hur många fler ska det vara? Alltså, vi är starkare än er. För vi sa ifrån. Alltså, vi tre är mycket starkare än ni tre. På riktigt. Och nu tänker vi säga till fröken. Nu tänker vi säga till fröken. Så barnsliga ni är. Sluta prata så med mig. Kom, vi går tjejer, nu. Kom. Alltså, vad var det nu som hände? Alltså, jag menar... Det där var det sjukaste jag sett. Alltså jag fattar inte. Alltså hur kunde Emily våga? Alltså jag menar hon är den blygaste tjejen i klassen. Alltså det här är helt sjukt. Det måste ligga någon fuffens bakom där. Alltså ja, verkligen. Och... Alltså vi måste gå och säga till Therese. Det här är ju sjukaste som har hänt. Kom. Åh herregud. Kan du gå in och säga till fröken att hon ska komma ut till oss? Åh, ja visst. Tack. Alltså, jag vet inte vad jag ska säga. Behöver inte säga någonting. Tack. Alltså, tack för att du sa ifrån. Det är klart. Ingen har rätt att bli behandlad precis som du blev. Ja, tack i alla fall.